Förra videon, för vi ska nämligen göra en pest eller kolera. Och det är så skönt att vi har kommit igång med det här igen. Du har ju tagit några år som sagt mellan gångerna, men, och jag vet ju att du älskar att göra de här. Ja, men det är pest eller kolera, det är hur roligt som helst. Och det här är ingen vanlig pest eller kolera. Det här är nämligen grov och snuskig. Det kan alltså vara lite grövre alternativ att välja mellan. Precis, för att vi har ju faktiskt den här som är pest eller kolera, och de är grov och snuskig. Och vi kommer ju då köra 10 stycken pest eller kolera kort som vi gjorde förra gången. Och vi kör igång med det första. Leva med ett illaluktande könsorgan, eller leva med fingrar som alltid luktar skaldjur. Alltså det här är ju verkligen jobbigt, för jag menar, oavsett hur man gör så kanske man inte får bort doften. Alltså så här, man kan ju använda hudlotion och såna här grejer, men jag vet inte tusan om det kan, alltså om det går, det är lika man kan ju tvätta under livet, men alltså om det hela tiden kommer lukta så spelar det egentligen ingen roll vad man väljer, så att då väljer jag faktiskt att mina fingrar ska lukta illa, med tanke på att det kommer ju ändå lukta oavsett. Men skaldjur, luktar det illa? Har du inte luktat på räkor och sådär? Ja, men räkor, det luktar ju smaskigt, det är såhär Man skulle haft en räkparfym egentligen. Vad hade du valt? Jag hade valt att leva med fingrar som alltid luktar skaldjur. Då kan man alltid lukta på dem, så nu blev jag sugen på räkor. Ja, i värsta fall får man bara börja äta skaldjur så att man hela tiden luktar det ändå. Ja. Nästa pest eller kolera är: få 1 miljon kronor idag, få 10 miljoner om 10 år. Och jag hade lätt valt att få 1 miljon kronor idag. För att tänk, då hade vi kunnat köpt en bil, vi hade kunnat fixa körkort, vi hade kunnat köpt ett hus, vi hade kunnat, alltså, vi hade kunnat gjort de här grejerna som vi vill, men som vi inte kan just nu på grund av att vi inte har pengar. Varför ska du inte då vänta 10 år? Ja, då hinner jag bli 50 och då är mitt liv nästan över. Du är för fan inte 50 om 10 år. Nej, men okej, jag är typ 40. Nej, det är du inte. Du är 36. Ja, exakt. Jo, men jag hade valt att få, för jag kan inte, ska jag gå runt och vänta i 10 år? Ja, men vill du ha 1 miljon eller vill du ha 10 miljoner? Jag har varit 10. Jaha. Okej, jag tror du var 1 miljon. Jaha, men då tar jag en 10. Jag tror du var 1 miljon om 10. Jag bara, men om man kan ta det nu, varför ska man ta det sen? Nej, då väljer jag 10 miljoner om 10 år. Ja, då, ja men okej, varför? Ja, men då är det klart. Ja, jag väntar 10 år och får 10 miljoner istället för att få 1 miljon på en gång. Alltså, jag trodde, jag tänkte, vad fan håller du på med? Men jag, alltså, trodde, men jag läste fel. Jag trodde det var så här att man fick samma summa fast nu eller om 10. Då väljer man ju nu såklart. Det var därför jag var chockad. Ja, men då tänker vi samma där också. Och nästa är då: endast kunna skriva i Comic Sans eller bara kunna skriva med caps eller versaler. Nej, jag vet inte ens vad Comic Sans är för någonting. Vad är det? Det är typsnitt. När du skriver till exempel på datorn så kan du ha Comic Sans. Det är typsnitt. Eller bara skriva med stora bokstäver hela tiden. Alltså då hade jag valt det första, med tanke på att jag tycker inte om att skriva bara med stora bokstäver hela tiden. Och jag antar att det här första Comic Sans eller vad heter är, jag menar, det är helt okej. Ja, jag antar att det är helt okej typsnitt. Jag tror att det är ett helt okej. Alltså jag vet när folk skriver med bara stora bokstäver, man läser någon status på Facebook eller någonting, och det är bara stora bokstäver, man tror att personen är förbannad. Idag har jag handlat på Ica! Jo men exakt, lika när folk använder smiley, man blir såhär, är du sur idag? Eller när man använder såhär, punkt, mamma. Jag brukar skriva det om jag är lite såhär småbitter, då brukar jag använda punkter och inte använda smiley. Så att, ja, så, men då ja, det blir ganska lätt att välja. Ja, jag tar Comic Sans. Nästa är: svälja 10 dagmaskar eller snorta upp 10 myror i näsan. Myror? Alltså, ja, myror i näsan. Alltså jag hade valt att svälja 10 dagmaskar. Inte bara att, men då lever ju myrorna i min kropp så att jag springer runt och kan komma ut i vilket hål som helst. Då kommer så de upp i hjärnan. Ja, eller så kommer de ut i rövhålet. Så att när jag hade valt att svälja 10 maskar, då kommer jag ta de minsta maskarna. För det finns ju, alltså det finns ju grova maskar och så finns det jättesmå maskar. Slämmigt med mättande. Nej, jag hade tagit svälja 10 dagmaskar liksom. Snorta myrva. Så ställt upp dem på rad och så bara. Nej, jag hade faktiskt valt dagmaskar. Ja, men jag med faktiskt. De är inte så äckliga som man tror. Och nästa är då: bli hyvlad med en osthyvel i ansiktet eller få naglarna på dina händer utdragna med en tång. Alltså båda de här skulle ju göra fruktansvärt
fruktansvärt ont. Oh, alltså tänk osthyvel i ansiktet och såhär, man hyvlar. Alltså men tänk såhär, jag tappade faktiskt en nagel när jag var liten, men jag kommer inte ihåg hur det kändes, men jag klämde min nagel i en sån här vedspis. Så att min nagel ramlade av, typ såhär. Men som sagt, jag kommer inte ihåg hur det kändes, men alltså, nu får man, det här är ju verkligen pest eller kolera, så jag hade tagit osthyveln. Alltså nej, helt ärligt. Nej, fy fan. Jag hade hellre fått naglarna på händerna utdragna med en tång, alltså ja. Bara dra bort dem. Alltså osthyvel i ansiktet, vet du hur ont det gör? Vet du inte jag drar bort en nagel eller? Nej. Har du testat? Nej. Men testa på en gång. Nej men alltså, ja, det här var verkligen pest eller kolera, för man vill inte ta någon utav dem. Nästa är alltid släppa ljudlösa men dödliga fisar, eller alltid släppa högljudda men doftfria fisar. Och jag är ju den första fisan, alltså jag brukar ju fisa men att de inte låter, men att de kanske luktar dött. Du är den som, men det luktar ju skit också, så att jag, alltså jag hade valt det här att släppa högljudda men icke-doftande fisar. Så att när du är till exempel på ICA och handlar så här. Ja men, vem har väl fis ens på ICA? Ja, men jag alltså, fiser hemma på toaletten. Ja men du kan ju inte hindra det liksom. Ja, det är klart man kan, har du ingen fisring? Nej, den har släppt. Ja, för jag kan alltid hindra mina, förutom om jag sover typ. Alltså, ja men det är klart att jag kan hindra mina fisar, men jag tänker på det kortet. Ja men då hade jag tagit 10 högljudda och bara fisit hemma på toan typ. Man kanske kan hindra ändå. Ja men man kan alltid hindra en fis. Okej. Okay. Vad hade du valt då? Jag hade valt högljudda faktiskt. Om det är så att jag kan hindra mina fisar så att jag inte fiser när jag är ute bland folk, så hade jag tagit högljudda fisar, men de luktar ingenting. För att just nu fisar jag högljudd och de luktar. De luktar röv. Nästa pest eller kolera är då klämma fast tungan i ett varmt våffeljärn eller stoppa in en glödande kolbit i rumpan. Alltså, oavsett så är det ju brännhett. Alltså, om man vet hur ont det gör när man bränner tungan, om man typ äter mat bara eller någonting. Alltså, man känner ju ingen smak efteråt och det verkar så här, det känns så märkligt på tungan. Men att få en glödbit i röven, det känns inte så optimalt. Så att jag hade velat bränt tungan, alltså helt ärligt alltså. Det beror lite på hur man kan göra, alltså om jag skulle göra det själv på mig, då, alltså jag hade haft så svårt att stoppa upp den där kolbiten i röven. För jag hade liksom, det hade tagit emot, jag hade liksom alltså det är som att sätta sig på en spik, man liksom gör inte det. Men hade det varit till exempel att du får stoppa upp den glödande kolbit i röven på mig, då hade jag tagit det alternativet. Då får jag bara böja mig rakt fram, att du får bara ta den där kolbiten. Säg ingenting, bara gör det. Ja men det hade faktiskt varit kul. Så jag hade tagit det. Du vet att jag satt stearinljus på dig, så att du kan välja det. Nu måste jag välja något. Ja. Tungan i en våffeljärn. Alltså nej, fy fan, du vet det. Ja. Nästa är åka ner för en rutschkana med rakbladsvassa rivjärn som underlag, eller dyka ner i en pool fylld med nålar. Vad hade du valt? Fy fan, men jag tror jag hade faktiskt valt att dyka ner i, vad sa du, en pool med nålar. Ja, fylld med nålar. Då hade jag tagit den faktiskt, för alltså åka på en rutschkana med, alltså det är ingenting kvar av mig. Jag är ju uppslicead som en melon på en varm sommardag när jag kört den där rutschkanan. Ja men har man tur, det hade också varit att hoppa ner en pool. För att har man tur så får man inte som de här vassa, det finns ju två ändar av en nål. Så att har man tur så får man inte så mycket vassa. Och jag menar, nålar kan man ju ändå överleva. Så att jag hade faktiskt också valt det, för att den är nog mest lindrig av de här två. Jag hade gjort bomben och bara hoppa ner. Eller så kan du bara hoppa som en sjöstjärna och så lägger du uppe på. Ja kanske. Och nästa pest eller kolera är då en stor finne mellan skinkorna, resten av livet. Eller en vagel i ögat, resten av livet. Alltså jag hade ju tagit den här med skinkorna, för att det finns ingen värre än en vagel i ögat. Man kan inte leva, man kan inte göra någonting. Och jag menar, det gör väldigt ont att ha en finne vid röven. Men alltså nej, jag hade nog faktiskt valt det. För jag menar, det kan man ändå leva med. En vagel, nej, alltså det förstör så otroligt mycket. Alltså jag blir så irriterad, nu har inte jag vaglat jätteofta, men jag blir så irriterad på när det är vaglar. För att det skaver och skaver och så. Alltså en finne i röven, ja. Men jag tänker, hur stor ska den här finnen vara? Det får man väl fantisera om själv. Så ja, att, för jag tänker, det kommer ju otroligt ont att sitta på den här finnen. Ja, men det är bättre det än att... Jag har aldrig haft en vagel i ögat. Har du inte? Jag trodde först att när folk sa det, då trodde de sa en nagel i ögat. Jag trodde faktiskt det, men nu vet jag ju att det heter vagel. Men då har du jättebra ögon, för att jag har haft det typ någon gång tror jag. Okej, okay, jag har aldrig haft det, tror jag. Aldrig haft ont i mina ögon. Nej, men du kan tänka att det skaver, varje gång du blinkar så skaver det jättemycket. Okej, okay, ja. Du bara, ja. Men jag väljer i alla fall en stor finne mellan skinkorna.
Då är vi inne på vårt sista kort nu. Alltså det här går så snabbt, jag förstår inte. Men det är så otroligt kul. Så vi kör med det sista. Då är alltså tuggummi i håret eller superlimma ihop händerna. Och jag hade valt tuggummi i håret eftersom att förhoppningsvis så hamnar tuggummi då långt ner så att jag bara kan klippa mitt hår. Superlimma händerna, det måste ju så fruktansvärt ont att få bort det sen. Jag tänker så här, jag har ju inget hår. Så det här är tuggummet, det här... Jag drar bort hela skalpen. Jag hamnar på skalpen här, det är illa. Jag kan smeta ut det och få en liten fin bricka. Du kommer ju få en kalfläck där om jag drar bort hela med rötter och allting. Men jag är ju kvar på huvudet. Nej, men du har hår på sidorna. Ja, lite. Ja. Så då hade du fått en kalfläck mitt i håret. Vad hade man tagit? Superlim? Alltså sitter händerna ihop för alltid? Alltså jag vet inte, men jag kan tänka mig att superlim är ju väldigt bra. Så jag tänker att det kan vara väldigt svårt att få bort dem då. Och sen blir det ju så här massa limrester och grejer. Jag tänker i alla fall så här. Tuggummi i håret är inte så farligt. Det är bara klippa bort det lilla håret som tuggummi hamnar i. Det är inte så jättefarligt. Så där då, det var den här videon. Och jag tycker alltid att de här går för snabbt. Alltså de går för snabbt. De är så roliga att göra. Och det är så himla kul ändå att få sitta och tänka lite så här. För att det är ju så himla, alltså de är ju så grova. Så ja. Det är inte, alltså förra gången vi gjorde det, alltså förut då var det ganska lätt. Men nu är det faktiskt väldigt svårt. Ja, alltså man vill ju inte välja något av de här alternativen egentligen. Men man måste ju ändå välja något. Men tills vi ses nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort den här tummen upp det klippet. Prenumerera så missar du inga kommande videos. Så hörs vi. Hej då.